den vänsterpartistiska riksdagsledamoten Daniel Riazat har gått ut på alldeles strax är färdig, har gått ut och skrivit just det kring en spekulation om att det ska vara högerextrema som ligger bakom det. Hur ser du på att man som riksdagsledamot går ut och spekulerar kring detta kort efter att det hänt? Nej, jag tänker inte bidra till några spekulationer överhuvudtaget. Jag tycker det är viktigt. Vi ska inte hålla på att sprida rykten och saker och ting. Utan vi ska diskutera vad som har hänt och sen har vi rättsvårdande myndigheter som klarar ut skuldfrågor och sånt. Vi ska inte spekulera, men att det har brunnit, det räcker för mig att säga så kan vi inte ha det helt. Det måste vi ta tag i. Det räcker för mig just nu.